landar på orange, då betyder att allt kommer vara klart imorgon. Om det inte gör det, då får du lägga på en 2 veckor kanske. Okej, okay? Okej. Okay. Come on bro, come on bro, come on bro. Come on bro. Okej? Okej? Det kommer inte bli klart imorgon. Mina damer med det här, välkommen till en ny video. Det här är del 2 av att vi fixar den här studion, kontoret, mancaven, whatever vi kallar det. Och nu har jag väldigt bra news. Så här ligger till att det är väldigt, väldigt stökigt här, Theodor. Ja, som fan. Som fan. Jag vet inte, och så här är en bra fråga. Vad fan har hänt med den här burken? Varför blev den kongad för? Ja du. Det är en bra quest och vi behöver påfyllning här by the way. Idag är det torsdag, imorgon är det fredag och imorgon är en väldigt, väldigt stor dag. Vi har väntat på det här otroligt länge för att få till det här. Och nu har vi äntligen fått till det här. Och innan vi kommer längre in i videon så vill jag jättegärna be er att lämna en tumme upp på det här klippet. Om ni gillar sådana här typer av videos där vi ändrar om lite här och bla bla bla. Och jag bara tackar så jättemycket för all feedback och support på de senaste videorna, senaste taget. Jag uppskattar det som fan, jag läser alla era kommentarer, så stort tack. Och på den förra videon när vi annonsade att jag har skaffat den här lokalen och så vidare. Otroligt bra feedback och tack för all feedback på podden. Alltså det är så mycket grejer som händer och jag bara säger tack. Vi har inte varit här nu på väldigt länge, vi filmar vår podd här och sen är vi knappt här för att det finns inte så mycket att göra här. Vi behöver datorer, vi behöver skärmar. Så här ser det ut. Vi har i princip allt redo här förutom en dator och en skärm. Jag vill kunna sitta och streama härifrån och gamea, du vet, göra allt härifrån, redigera och filma videos och allt på det. Men vi har inte datorer. Det kommer imorgon. Så imorgon är det väldigt, väldigt stor dag. Och om vi kollar in i det här rummet som jag knappt vill visa. Men jag som tänker... brukar vara stängt. Ja, det brukar vara stängt här för en anledning. Men vi vill bara ärliga med varandra så vi hoppar in här. Det här är lite av en soptipp skulle man kunna säga. Nu står det folk och kollar på min bil där. Vad fan är det som? Ja, min bil står precis här utanför. Det är inte så jävla bra. För att vi ska slänga all det här. Allt skräp ska bort. Detaljika, det är fast här. Vi ska fixa till skrivbord där inne som vi har kommit överens om att vi ska vara. Vi ska slänga allt skräp. Vi ska fixa lite byråer och allt möjligt. Det blir ganska mycket då, men häng med ut. Har du mycket på det? Nej. Här har vi dragit en så kallad VIP-parkering. Nu är det bara ösa bort. Med allt jävla skit, alltså fan. Imorgon är tanken att vi vill få klart typ nästan hela lokalen. Saker har tagit väldigt, väldigt lång tid för vi har behövt installera allt ifrån larmkameror och beställa datorer, skärmar, fixa och trixa med det. Fan vet jag, stolar, allt. Saker tar längre tid än förväntat. Som jag sa tidigare, från början när jag skaffade den här lokalen så var ju tanken att allt blir klart inom 1-2 veckor, max. Sen sitter vi här och gör vårt. Nu har vi haft den nästan 2 månader och vi är inte ens klara. Det är bara insett saker tar tid. Så nu flyger alla kartonger ut. Nu kör vi. Ja, B-rolls. Jag måste köpa en större bil alltså. Varför tog du inte BMW'n? Den har friktionsdäck. Nu ska vi försöka ta oss ut från den här gränden. Häng med! Där ja! Snyggingen! Okej, nu har vi rensat lite. Det börjar lika någonting här. Den här har vi då... proppat. Med grejer. Det här är Mini Cooper, för er som inte hänger med. Den är cabbad. Alltså det blir Minecraft-bygget. Ja men det är lite så här. Man har ju lärt sig under åren. Det har man definitivt, och jag ser att vi har väldigt mycket oanvänd yta. Där. Ser du? Där. Ja just det. Nu börjar det ändå bli lite bättre. Nu kan man fan gå här inne. Hello. Här hittade vi två mixstativ som vi inte visste att vi hade. Skräp, skräp. Här måste vi rensa också. Det ser ut typ inget mer skräp alltså. Det är typ bara rörigt nu. Nu är det bara, ja exakt, nu är det mycket rörigt. Här, nej exakt, här är också mest bara rensa. Så här ser det ut här inne bara, jag är lite som undrar. Här är vi då Ernst is a King Kong. Här ska vi tydligen, här har vi då Mirage. Ja, det är Mirage-kartan vi försökte lita upp. När vi sitter här och typ gibbar och kör något plan kanske, alla sitter här och vi tar en timeout i CS. Då springer någon fram här, ritar lite på tavlan. Okej grabbar, så här ska vi göra, så här ska vi göra. Det är tanken, sen får vi se hur bra det kommer gå. Vi har liksom typ allt, förutom dator och skärm. Det är det som saknas. Här har vi en Noccokyl också, trevligt.
Hur som helst allesammans, vi kommer behöva dra till IKEA och köpa en hel del grejer. Vi ska köpa antingen en bordsskiva och två ben och bygga som ett eget skrivbord. Och jag vet att vi har ju skrivbordet Gisan härifrån. Men vi kommer ha ett eget, att alltså vi skulle haft fyra setups här inne från början. Så jag fick fyra setups av G-Sign. Och nu ändrade jag mig bara igår. Att fan, vi kommer köra fem gaming setups här istället. Så för det kommer ju fem datorer liksom. Och vi kommer köra som en redigerings setup rum här inne. Där köket är. Då tänkte vi testa att antingen köper vi bara något vanligt mer simpelt skrivbord eller bygger något eget. Det kommer inte alls vara lika nice som G-Sign såklart då, men det blir ändå någonting. Och sen så ska vi köpa, behöver köpa matta så att inte stolen repar golvet. Vi vill typ ha den här typen av tjockleken, kanske till och med lite tunnare. Ja. Ska vi dra? Nu flyger allt ner här. Alltså jag håller i bara kartong, och då menar jag bara kartong. Och vi ska köpa mer kartonger idag, det är det som är roliga. Så kommer det ännu mer kartonger imorgon. Jag älskar kartong alltså, kartong. Och på BAP för att käka. En jävla snabb burgare bara. In and out. Alltså inte burgarstället in and out, utan in and out, snabbt på BAP. In, ut. Springa, slänga skräp. IKEA nu. Tillbaka till kontoret. Bygga. Du glömde korven på IKEA. Vi ska inte käka korv på IKEA. Vi har ju massa fåfilgröt på kontoret som vi alltid vill käka och få oss protein och allt för det. Så då behöver vi en tekokare eller vattenkokare så vi kan snabbt göra klart det. Den här ser bra ut. Kan det här verkligen vara samma? Nej. Det här är en 200 fat, en och en halv liter. En och en halv liter, all right. Den tar vi, skitbra. Ska vi köpa en ny mikro? Helt ärligt. Ja, det måste vara. Mikro. Vattenkokare. Då kan du snacka med någon om Dyson så länge, så här, Sandström. Här har jag ju kaffeapparater också. Den kan vi typ köra helt ärligt. Ja, vi gör det. Vi tar den. Där vill jag ha typ en korg, finns det här? Nej, fan. Vi har armar, ben, händer. Fy fan, vad den fulaste jag sett. Det är 1990. Ja, det är tillbaka. Ljudet också. Jag hatar när man kommer hem till folk och de har så här jobbiga mikros. Man fattar inte, det är 1000 knappar. Nej, men du måste trycka här och här och här och här. Och sen kan du trycka på start. Man bara, ge mig bara en knapp. Ja, det här blir skitbra. Vi kör på nu. Det blev en dammsugare, vattenkokare och en kaffejävel. Vi åker över till IKEA. Jag gillar inte IKEA. Alltså, jag gillar inte att handla såna här grejer. Tycker det är skittråkigt. Allt jag vill göra är bara sitta och spela Mirage. En Sobaya, en fake jam också, det är bra, slipper man vattna den. Vi kör på den här. Det här blir skitbra. Vi tar den här, vad blir lätt. Fort ska det gå. Du kör den där. Ja, vi kör det. Alltså jag och inredning, vi går inte hand i hand. Jag tar den här mattan nu. Jag ska ta min planta, sen ska jag dra och hämta en två hyllor där borta. Och sen vill jag bara försvinna härifrån. Shout till IKEA och allt där, det är skitbra ställe. Men jag får panik här. Jag får panik här inne. Det är så varmt, jag är så insane. Det tar så lång tid att gå igenom IKEA. Varje gång man bara, men vi drar hit och köper en matta bara. Man är här hur många timmar som helst. Sen vill folk käka köttbullar. Så alltså, ska man ha någon kladdkaka. Sen vill folk ha daimtårtor och korvar från ingenstans. Daniel är det enda då. Kan vi bara köpa det vi ska ha och sen dra ifrån? De har pizza här i slutet. Och snacks. Och snacks. Ja. Hittar ett litet gömställe här i... Ja, under en hylla, någonting jävligt nice. Här har de stol. Kan man sitta och chilla medan grabbarna går och hämtar lite hyllor och grejer. Det är perfekt. Så kommer jag ut sen när det är klart. Och betalar vi så går vi härifrån. Jättenice. Vi är utanför IKEA! Det är P-Gantin igen. Vi glömde vi har köpt nätverkskabel och splitter. Hur visar det här? Va? Finns väl på egen? Ja, vi måste köpa det nu. Ja, det var jävligt trött att sa det. Inte ens någon reaktion. Nej, eller hur? Jag brydde mig inte ens. Lampor ska vara, för vi vill inte ha det gula, äckla ljuset i taket. Så vi köper 6 stycken sådana här whistlampor som man kan styra över telefonen och ändra färger och så vidare. Vi har redan det i poddstudion, men sådana ska vi ha. Det där behöver vi till vad? Ja. Dra kabeln. Sen behöver vi lite sådana här. Hur många sådana här ska vara? Typ 3 sådana här kanske? Eller? Vi måste ha så stora. Ja, det behöver jag verkligen ha. Ja, hörni, nu drar vi tillbaka till gamla stan och börjar bygga helt enkelt. Hej och välkomna. Fan vad gul du är idag. Gul? Är du helt färg? Ja. Igen? Du är ju för fan kolla. Jag börjar bli gammal, jag ser ju kolla, jag ser då. Ganska dåligt. Flanell. Åh jävlar. Jävla nice alltså. Arbetare.
Jaha gänget, nu har jag dykt upp här i bild och fått i uppdrag av Sampe att lasta in den här enorma jäkla pallen med datorer, eller hur? Ja. Ja, så att medans V2 fixar lite grejer uppe i huset så jag och Theo här ska lasta in. Jag har ju inte sett någonting av vad ni har gjort. Nej, det är, på kontoret. Det är jävligt mycket grejer. Så att det blir jävligt spännande och med det här, den här lasten så kommer bli jävligt maxat tror jag. Tjena, tjena allihopa. Är vi live eller? Ja. Fan vad nice. God jävla morgon säger vi från en ny dag. Riktigt snö idag. Nu har paketet kommit så jag väntar på så jävla länge. Det ska bli... alltså ni förstår inte hur taggad det är. Vi kommer snacka mer om det när vi är på kontoret. Men jag skickade hem alla grejer till min hemadress i alla fall. Här har vi det. Alltså... Fan, Sampe. Oh! Du som har kört Minecraft. Ja. Det här är en Minecraft-spelares jobb. Men här, ta den här då, så löser jag det här. Det är mycket, det är massa kvadratiska lådor. För er som inte hänger med i svängarna, datorer, skärmar, you name it alltså. Det här är liksom det viktigaste i allt. Alltså när allt det här väl är uppe, när allt lyser, RGB:n, skärmarna, du vet, gearen, alltså... RGB, inte det lite 2016? Nej men, alltså, nej men vi har, nej, det vadå, vi vill att en dator ska vara helt mörk. Nej men det ska vara så här skönt. Man kan ändra. Ah, okay. Du kan ha typ så här bara vitt om du vill, eller bara blått eller något. Ja, men lite varmt ljus. Ja, jag är lite P12 och gillar. Du gillar RGB. Jag tycker RGB. Det ska vara så mycket som möjligt. Alltså lite en blinkande disco show liksom. Ah. Det är trevligt. Då spelar man ju bättre, då är man en bättre spelare. Ja. Jag tror inte folk är redo, jag tror inte folk förstår min lycka. Det här är, det är julafton och födelsedag och namnsdag i ett. Tänk dig, allt i ett. Så glad jag är just nu. De här är ju också curved. Ja, lite grann, men inte samma. Nej. Samma, får jag säga en sak? Ja. Ditt stuk idag. Ja. Är 10 av 10. Ja, det är 10 av 10. Det är lite... Det är lite kör till dig. Alltså, glajerna och morsen. Ja, exakt. Vi ska ju då filma ett nytt poddavsnitt nu. Om ni inte kollar eller lyssnar på podden, gör det. Offcam podcast. Jag och Joppe sitter och snackar jävla massa skit. Jag länkar YouTube-kanalen i beskrivningen. Och Spotify-länken. Och vi finns på podcaster också. Offcam podcast heter vi. Ni kan bara söka på Offcam podcast. Så kommer ni hitta. Alltså, den här bilen är lite som roulette. Ibland så bara skriker när man startar. Nu tyckte jag den var ganska tråkig. Jag ska aldrig säga det. Alltså, inte tråkig så. Jag tycker så. Den lät jättefint. Ja, men det är bra. Nu är bilen här helt proppad med prylar. Han är sidan här helt tom nu. Så har vi fyllt karen här med 4 datorer också. Stänger vi butiken. Hoppas att den här går att stänga. Kom igen nu, kom igen. 3, 2, 1. Tack så fan. Då drar vi till Gamla stan. Riggar upp lite nice King Kong sådär. Räcka podd. Kör vi. Flyger vi. Jag kliver in här på Circle K. Jag vet att jag har ett paket att hämta här. De bara, har du den andra paketen här? Jag bara, nej, inte vad jag vet. Nej. Och så kommer ut med 2 paket. Ja, visst det till paket. Och jag liksom, alltså jag är här typ varannan dag och hämtar paket. Alltså då, ibland när jag kommer in hit, då har de redan lagt fram paketet till mig. Alltså nej, du fattar inte vilken service det är. Circle K, inga där. De är så jävla sköna alltså. Det finns en grabb som jobbar här, nu har jag glömt bort vad han heter. Alltså kör till han. Han kollar på alla videos och han är, alltså han är stört skön. Han kommer säkert se och höra det här. Du är kung. Så där. Så vad är det här för någonting då? Jag har ingen aning vad det är. Vad står det? Ja, jag vet vad det är. Det här är, du vet, en sån här fåfelhylla. Om man kan bygga, så vet, så här, ställa grötarna på. Mm. En brandad. Skit, den kommer skitsnygg att ha. Nice, du har väntat det. Nu, då har vi till Gamla stan. Jävligt gott. Sluta. Jävligt gott det. Sluta. Jaha. Nej, sluta. Nu ska vi käka. Nu är det så här. Matpaus. Nu är vi här. Alla prylar här. Fick precis ett samtal av Nocco. Kolla här. Vi har lite burkar men inte mycket kvar. De är utanför nu. Så nu ska vi kolla vad de har för lite roliga grejer. Följ med. Alltså det var jättegott. Sluta. Jättetaskigt. Jättetaskigt. Lite såhär smoky, lite bacon, lite salt och sälta och bara... Ja, välkommen hit. Åh, tack. Det var spännande. Kommer en skylt, ett Nocco-flak och en låda ser det framme.
Stort tack till Nocco. Nu har vi fyllt kylen, jag är uppe här. Så här blev det. Riktigt jävla snyggt. Hur nice är inte det här? Nej, jag tycker det är riktigt bra. Sen har vi fler flor. Kolla här. Här har vi Ramonade där framme. Sen har vi lite Yusuf Breeze och lite King Kong där bak. Typ. Fett, jävla nice. Det kommer ju drickas en annan koffeinburk här inne, kan jag ju meddela. Men, gott folk. Det som den här stora videon faktiskt handlar om, datorer, skärmar och allt det där snacket. Jag har inlett ett samarbete här tillsammans med Shark Gaming. Och vi har deras skärmar, deras datorer. Och jag vill bara säga ett stort, stort tack till Shark Gaming som är med och gör det här möjligt. De hörde av sig till mig, vi har snackat ihop oss. Och det är så jävla kul. Det är så, tack som fan. Daniel, minns du när jag överraskade dig med en dator från Shark Gaming för typ 2 år sedan kanske? 3 år sedan? Det är nog något jag sent kommer glömma. Är det så? Återigen, stort tack. Den datorn lever jag med än idag. Du kör med den? Jag kör med den. Skärmen också? Skärmen också. Om ni inte har sett den videon, den är fan rolig. Jag kan länka den i beskrivningen. Så jag och Kasper och flera andra polare, vi får nyckeln till Daniel. Så vi kliver in hem till han när han inte är hemma. Ställer dit en ny dator, skärm, alltså en helt ny setup. Sen när han kommer hem så lägger vi ett skynke över hans setup. Vet du, jag ska inte berätta mer. Vi överraskar med dator, det är kul som fan. Jag har ett samarbete med Shark Gaming, där vi har ett samarbete med Shark Gaming. Och för ungefär bara kanske 1,5 vecka sedan så var vi faktiskt på Shark Gamings kontor i Köpenhamn och kollar hur allt fungerar, hur de bygger sina datorer och hur alla processen fungerar, och de berättar massa grejer. Så jag tänker att vi kan väl spola tillbaka tiden lite så kan ni få kolla hur ser det ut där? Yeah! Då är vi i Danmark. Vi ska in på Shark Gaming. Nej, nu är vi seriösa här. Vi är i Danmark, i Köpenhamn. Och vi är utanför Shark Gamings office, kontor, lokal. Vad man nu vill kalla det. Vi har tagit oss hela vägen hit. Så jag tänker att vi ska in här och köra en rundvandring. Och kolla lite hur det ser ut och så vidare. Häng med. Hello, hello. Welcome to Shark Gaming. Thank you. All right. So this is the lobby entrance? Yes, this is our small store and our showroom where people from Denmark come in. And so you can go here and buy stuff? This is our physical shop, yes. Oh, okay, cool. Yeah. Cool, all right. Some of our PCs lined up here. Oh, this is really, really cool. This is our current edition of the RG Beast, which is my child. I really wanted a PC with as much RGB as you could possibly put in it. Some people, they hate all the RGB, but I personally like it. Ja, du som håller på mycket med Photoshop och After Effects och grejer, vill man ha en sån här skärm när man sitter och håller på med sånt? Alla tycker ju olika. Jag föredrar ju det, för att då har man ju mycket mer space att jobba på helt enkelt. Mm. Så kan du uppe flera program samtidigt. Jag har ju typ nästan sån här, fast kanske lite mindre hemma just nu. Halva liksom. Ja, men drömmen är ju att ha minst där, gärna lite till. Alltså, jag tycker widescreen är coolt, men jag vet inte fan hur det är att gimpa på det. För det är det, precis. Gamers vill inte ha. Då blir det ju black bars på sidan. Ja. Men jag vet typ så här, Abbe som redigerar mina videos, han har ju sådana widescreen, men han bara, jag måste typ ha det. För att det är så här, det är riktigt nice. This screen is really good for editing and stuff, but for gaming, I don't know. There are some games that utilize it, like Apex Legends or League of Legends or Dota. Yeah, you get more vision than other games. Like in Apex Legends, you will see more. Most people know us for our PCs, our customizable gaming PCs. We have a couple of different cases. We have this is called our aquarium case. We have the Maelstrom case and we have the Void case. This is all the pieces are like different in here? Yeah, they're different. But we also produce we produce everything for the full gaming setup except the table. We have the chairs, we have the keyboard, mouse. Mousepad and the monitors that we have. This is our administration, our office space here. This is probably the least interesting part of the whole place. This is our own small studio. I do all the content creation here at Shark Gaming. So this is where we have live shows. And here is the testing, like testing the computer. If it's something wrong with the computer, exactly. You're testing it out. And that's what you do. Yes. Yeah. Man känner typ att det luktar ström här inne, eller hur? So right now we are entering the building area. This is where all the builders are.
that assemble the PCs. When they're done assembling, they put them on the test bench where we install Windows and drivers and stress test the PCs to make sure that everything works as should. Is that it? That's it. Det här är big. What's the average time for building a PC? It depends on the period of time for us. So usually it's between 1 and 3 days. Yeah. From when the order is placed to we have the PC built and tested and packaged and ready to ship. Här testar de datorerna efter de har byggt dem och kollar så att de är bra liksom och fungerar. Här har vi en hel del datorer som du ser. This is where the fun happens. Yeah. Do we have any idea of how many employees you have? How many workers? Here, the company, I think we're close to 40. 40 people working here. Yeah, cool. What do I mean, Gotor? Oh. That is your PC. Okay. We thought you should have the chance to put in your 4090 yourself. Okay, det här ska in. Yeah. Ska det här in? Okay. If you feel ready for it. The thing is, I'm not that good to, you know, build stuff. Är någon av er? Du ska bygga. Ska jag bygga? Bygger bobbar? Ja, det är enkelt. Det är enkelt. Det är klickat. Should I do it now, like here? If you want to. Yeah, okay. Det roliga är att jag har ju liksom aldrig riktigt byggt en dator helt själv. Jag har varit med och byggt en av mina datorer. Men då... Det är jag som hjälper. Jag och Alpsig och... Anthony liksom. Anthony. Oh. Där får jag på en sån här cool musik och bara edit. Nej, alltså jag vet inte vad jag ska göra nu. Du kör bara in den. Hämta ett pro. Nej, men jag gör det själv. Jag gör det själv. Are you confident he's doing this? No, not at all. I think he'll manage. Okay, what's going in though? So you need to take this. Let's see here. So this one. Yeah. Goes here. Right here. Okay. So we're gonna slide it in here, like so. And then when it's placed here, we will take these three screws and put them in here. Mm-hmm. Okay. Support. Den här datorn kommer bli helt sjuk. Alltså det kommer bli helt sjuk. This computer will be crazy. Yeah. It doesn't get much faster than this. Det är helt stört. Okej, nu kör vi. Oh. Jag vet om det... There we go. Yes. Jag håller ju med mina fingrar någonting som kostar typ... 27 000 kanske? Ja, 25, 26, 27 000 liksom. Jag vill inte bara fucka upp big time här nu. Jag är helt lakig om tassarna. Det här är ju ett av de bästa, alltså bättre grafikkorten nu. Det finns inga bättre grafikkort. 4 GB. Hur är jag? Alltså... Vad har du ditt? Berätta om du har för grafikkort i din dator. Jag har ett 960 från 2014. Nej, jag sitter på ett 1080 Ti. Ja. Typ såhär 6 GB. Så det är Samens gamla gamingdator. Alltså streamingdator. Alltså min dator, alltså mitt grafikkort är ju 20 sådana. Nu fick vi in första skruven här. Jag kan säga att jag skruvat en skruv på datorn. Yeah. And you put it in yourself. Yeah. One skruv. One skruv. Yeah. This one in here, right? Yes. Like that. You want to do the honors of turning it on yourself? Okej. Det här kommer vara snyggt som fan. Alltså jävligt snyggt. Det är jävligt sexy ut. Jag gillar ju vitt chassi med lite RGB-grejer. Det är riktigt nice. Chassit påminner ju lite om min det jag har idag. Och jag vill ju ha något liknande. Det här blir bra som fan tror jag. Så. Do you wanna peel this off? Or should I wait? I think we keep it. And when I have it in Sweden I'll... So we can also do printing on it. Oh yeah, I heard that. Yeah. We can either do print on this glass side or on the back side. Which is also glass. På sidan av glaset. So usually it depends on where you want it. My personal preference would be on this side. Yeah, me too. And I would actually suggest white logo because it's white built. Yeah, I think that will look cool. Yeah, V2, 100%. Yeah. Yeah, and we can do it brown. Okay, sure. If you guys want to. Yeah. Vi ska printa en V2-logga på glaset här. Det kommer bli sex. Fan. På Shark, på deras kontor, kollat igenom allt. Det var mycket större och
egentligen mycket coolare än vad jag förväntade mig. Jag trodde det skulle vara ett väldigt, väldigt litet kontor. Så det var en nice för rundvandring, visa hur de jobbar. Alltså hur de bygger datorerna, kollar datorerna och får se min dator som snart kommer komma. Nu när den här videon är uppe och ni ser det här så kommer den redan vara på kontoret. Så ni kommer se hur allt ser ut. Men jag längtar som fan. Tänkte att kontoret har stått tomt i snart 2 månader och inte haft några datorer. Vi har haft setups där och vi har haft allting förutom skärmar och datorer. Så jag ser fram emot det som fan. Så riktigt kul. Och det är extremt kul att Shark vill vara med och sponsra de här datorerna och skärmarna. Så tack så fan för det. Och jag ser fram emot det här som fan. Nu är vi tillbaka till Sverige. Välkomna tillbaka från Köpenhamn. Jag hoppas ni gillade det lilla klippet därifrån. Här i har vi min nya dator. Min nya monsterdator. Jag är så taggad på det här. Jag tror inte ni förstår. Datorn jag har hemma nu är jävligt bra också. Men jag har haft den i snart 3 år. Och det är inte jättelänge, jag vet. Men saker och ting förbättras hela tiden. Jag livestreamar mer eller mindre varannan dag kanske. Ibland varje dag på Twitch. Och jag har 3 skärmar. Det är videos renderas och så vidare. Min dator får jobba jävligt hårt med andra ord. Så den är inte King Kong längre så att säga. Men det kommer den här vara. Nu kör vi. Grabbar, är ni med här eller? Vill ni se det här? Ja, jag ska. Daniel, du vet ju inte. Jag har ingen aning. Jag vet inte. Åh, fy fan. Okej. Håll lite ihop. Okej. Alltså det här är som att, du vet, om man köper en bil och de drar bort skynket. Ja. Okej. Alltså det här är en fucking beast. Jag tror inte ni förstår. Nu kör vi. Jag är rädd. Okej. Och vad står det där? Vad står det där? Ja. Okej. Här har vi datorn. Det finns otroligt mycket att säga med datorn. Den har en karaktär som jag sällan kommer glömma bort. Åh, alltså boys. Titta på den. Ska den bara hänga där och vingla eller? Ja, den här. Det känns lite läskigt. Så ska jag inte hade litat på det där. Det bästa en dator kan vara på, det är sådana här band. Alltså att den hänger i luften. Ja, oh, dammsuger lite. Nej men alltså, det är bra för datorn. Det är inte bra att den står på bordet eller på golvet. Absolut inte golvet egentligen. Yes! Nej men yes! Skadat yes! Det är jävla yes! mycket på mitt kontor. Det är mina tår, jag sträckte nacken, det är, ja. Där kommer jag sitta och streama. Kanske filma lite videos. Skrika och gorma. Hänga. Dubbel upp och allt vad det är. Här inne. Så kommer det vara redigeringsrummet. Så här får man sitta lite avskilt. Man kan stänga dörren här. Abbe som vi redigerar kanske kommer hit ibland och redigerar lite. Adrian sitter mycket med redigering också. Photoshop och allt vad det är. Bamme filmar ju och redigerar. Han kanske också sitter här. Theo redigerar i podden. Han kanske sitter här. Så det här är liksom redigeringsrum. Här kommer lite kamerautrustning säkert och sådär. Och vi har en specifik dator just för redigering som ska vara, men lite kraftfullare när det kommer till att rendera ut videos och så vidare. Så den kommer vara här då. Och sen kommer det vara en jävligt häftig skärm som ni kommer att se här sen. En wide. Här inne så är ju själva egentligen spelhålan, om man bara ska vara ärlig. Här kommer det vara, alla kommer ha en varsin dator här. Alla kommer ha varsin skärm. Vissa kommer ha, vi kanske kommer nog köpa en extra skärm till alla också, så alla har en varsin skärm, alltså 2 skärmar. Sen så, det väl det egentligen. Allting ska upp idag, alla datorer, alla skärmar, allting, all gear, allt ska vara klart. Vi ska installera alla program, allting på alla datorer. Ja, det är fett så fall. Och just det, by the way. Jag har ju snackat lite med Shark och de sa att det hade varit jävligt fett att köra en giveaway. Och jag sa samma sak, jag bara, det måste vi göra. Så i den här videon, kolla klart på den här videon. För vi kommer ge iväg en jävligt nice grej så fort allting är klart. Då ska jag sätta mig och berätta vad det är för någonting vi ger iväg. Du vill inte missa det. Och nu kommer den här streamen redan vara över när videon kommer ut. Men imorgon ska jag då köra en stream för att inviga det här officet och allt på det. Och då kommer vi ge iväg en jävligt nice skärm från Shark Gaming också. Så till er som var inne på streamen då och du som vann, grattis. Men jag tänker väl att vi timelapsar lite nu, vi bygger ihop. För det tar mycket längre tid om man ska hålla på och filma allting och snacka samtidigt som man bygger allt för det. Så vi timelapsar, drar igång lite musik, vi bygger så får ni se när allting blir klart. Det blir nice som fan. Okej. Det börjar likna någonting där borta nu. Snart så. Okej. Här har vi den. Wide-skärmen. Den kurvade.
Oh my god, den är hur stor som helst. Den är... Det här är nice. 34 tum. Shit. För att vara exakt. Hej! Hej, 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 hej! Var det något? Får man se, eller? Ja, sorry. Oh. Så känner sig Abbe att han vill sitta här och ha skärmen här. Ja, då kan han göra det. Då kan han vrida. Ja, då kan han vrida. Alltså, jävla vad nice. Fett nice att redigera på det här. Du förtjänar den där pausen, Joffe. Tack så mycket. Det känner jag också. Där har vi en dator. Där har vi tre datorer. Men vänta, okej, nu har ni gjort någonting. Åh, oh, där är ett par rum. Hejsan. Tjena, tjena. Vi ska se vilken process. Ni har gjort någonting här bak nu. Ja. Ni har dragit en sån här jävla nu. Vi... Vill du sätta på datorn? Ja, men det ska jag. Okej. Hej, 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 hej! Look at this shit, bro. Vi har ju ett problem. Alla datorer som inte är din, de är identiska. Och det är en dator som har en annan processor. Och vi måste sitta och du vet, så här. Reda på det. För att kolla, är det här den? Nej, då kopplar vi bort den in dit. Och så varje dator vi tar nu, skickar vi in hit. Är det i nian så träffar vi rätt nu på första, då är det jävligt nice. Vi tar en sekund för det här. Jag orkar inte. Bra, så jobbar vi här. Alltså det här måste vi lösa imorgon. Jag kan ta en kopp också, om det finns någon nytvättad. Sista koppen. Det var det. Vill du köra back to back eller? Nej. Det är fjärde gången jag kliver in i rummet och hittar en ny nockoburk där det är lite skvätt kvar. Det där är din, eller hur? Jag tror jag vet. Alexander Olsson. Ja, det är Alexander Olsson. Jag drack upp min och pantade den. Men vänta. Nej, men alltså, när jag kliver in här för en halvtimme sedan. Jag hittade fem burkar typ. Gick och pantade dem. Sen kan jag tillbaka en kvart senare. Då gick den här burken här. Gick tillbaka hit nu för fem minuter sedan. Hittade två burkar där, pantade dem. Kliv in här nu. Står den här jäveln här? Är jag som är blind eller bara spanar en nockoburka för ingenstans? Du snackar om en slatt som har typ saliv kvar. Jag förstår inte vad... Ja, jag vill bli av med alla burkar här inne. Är det någonting mer här än ni ändå håller på eller? Är det att du inte orkar gå igenom köket för att hälla ut skvatten eller vad är det för? Nej, jag vill bara bli av med halvtomma burkar. Djungelvrål. Exakt. Ja, det får du när vi är klara, som en belöning. Du får inte dem nu. Nej, du får inte dem nu. Nu ska vi fixa datorerna här inne, häng med. Ta en sån här, skäms inte, ta en. Kan jag också få en nu? Bra. Här är min hammare. Ja, jag ser det, nice. Ja, oh, jävligt. Theo tillbaka, han var och handlade på Eleganten, internetkablar. Och massa andra typer av sladdar och så vidare. Kabelmannen. Ja, kabelmannen på Eleganten i gallerierna. Ja, shout till han tydligen. Så de håller på med det. Så länge så har jag byggt en sån här jävligt snygg showfill-hylla där. Jävligt snyggt. Ska vara lite grötar. Den kommer inte stå här, men just nu står den här. Den här mannen ligger och vilar inför att prata om en liten stund. Det gör han helt rätt i. Fortsätt med det. King Ru. Daniel, vad gör du? Kopplade in här precis. Nu får vi se om den här har... Om det är rätt dator som ska vara här inne eller inte. Nu har jag stått här nere i hörnet och kokat lite vatten till Joppe. För så här ligger det då till. Fofil, vi har släppt ny proteingröt idag. Våran blueberry pie cinnamon. Och jag tänkte att du skulle få reviewen här. Du är på en diet, det är perfekt för diet. Jävligt god dessutom. Så får du lägga en review vad du tycker om den. Om du vill dra bort den här lilla flärpen. Slit av den. Och så häller man då upp till sträcket här. Ska vi se hur gör man med en sån här jävel då, utan att förstöra dem. Det tror jag inte att man vill göra, men okej. Nej, jävligt sant. Jävligt sant. Nej, men det är väl nog bra. Jag kom på något. Du behöver en sked, Joppe. Så... Jag kommer snart. Ja. Jag ska in i grottan. Det man då gör nu är att man bara blandar runt här och låter den marineras av det varma vattnet så att gröten sväller. Här är det 200 kalorier och hela 21 gram protein. Det kan vara värt att nämna att jag är delägare i företaget, så det blir på något sätt lite av ett samarbete det här, va. Jag betalar dig ingenting för att säga vad du tycker. Exakt. Så vi låter den här svälla till sig lite, 1-2 minuter till och sen får du dra review. Tack. Nu är det dags. Nu flyger vi. Min unbiased review, den här är faktiskt jävligt bra för mig. Jag är på diet. Bra med energi.
lite kalorier och bra med protein. Doftar den? Nice. Man känner tydligt inslag av blåbär. Blåbärs... Är det blåbärspaj? Ja. Ja, just det. Man känner blåbärspaj. Och det är också för att det är havregryn. Och är man i blåbärspaj så är det blåbär, havregryn som din havregrynsgröt. Så att man kommer jävligt nära faktiskt. Ja. Det är klockan. Är det så? Ja. Tack så mycket. Den här och äppelpaj är ju favoriterna. Ja, men jag är redo att hålla med dig. Jag är jävligt lat när jag är på diet, så jag käkar ju fruktansvärd mat. Men det här är ju bara, det är enkelt som fan, och det är gott. Mm. Och det är bra. Mm. Mm. Jag har faktiskt inget negativt alls att säga. Nej. Ingenting alls. Nej, men kul. Vi kommer att prata lite mer om det här i podden, i avsnittet som vi ska spela in just nu. Det avsnittet kommer förmodligen redan ligga ute när den här videon släpps, så... Gå jättegärna in och lyssna på den. Inte bara för att vi ska snacka om proteingraten här, men alltså generellt. Vi har snackat om det förut också. Men in och lyssna på podden, kolla på den eller lyssna, du bestämmer själv. Det är bra skit, jag lovar. Och det ska bli bättre, för nu är det liksom... Det är ju lite... så här. Av det man ser här, så här, jävlar, snyggt proffs i studio. Och sen bara, ja men tack som fan. Det uppskattas jävligt mycket faktiskt. Ja men vi håller det ganska klint här faktiskt. Det är så vi jobbar. Ja dock, jag ska bara ärlig säga att nu börjar det lika någonting här inne. Ja men... Jävlar. Ja. Men jävlar, nu snackar vi. Daniel har stått bort den här jävla kabeln, så jag får inte igång den här. Så det blir ingen CS för oss. Tack. Tack och god natt. Allt börjar bara klappa och hamna på plats liksom. Jag blir exalterad, jag blir glad, jag blir bara... Vi hörs när vi har nattet, men så här ser det ut hittills. Vi kommer ett steg närmare hela tiden och det är så vi jobbar här. Och jag har inte startat min dator än, för att det ska vara... Jag skulle fan kunna göra det typ rätt snart, alltså, om jag ska vara helt ärlig. Nu är allt typ på plats här. Skärmarna hänger inte, som ni ser, den sitter... på sådana ben just nu. Så den skärmarna ska ju hänga på. Nu har vi tagit bort de här grejerna som de ska hänga på. Men det kommer vara så här till en början, för jag började köpa ett nytt fäste. Märkte jag. Yo people! Nu var det ett tag sedan, det var väldigt länge sedan. Jag tror det är nästan 2 veckor sedan. Alla datorer kom hit och vi började bygga ihop dem och vi kände oss typ klara. Men nu har vi flyttat in här lite mer. Vi har uppgraderat lite andra grejer och så vidare. Så jag tänker att nu kör vi den officiella, inofficiella touren, V2 Office, V2 Man Cave, lokalen, hängplatsen, chill arean, många namn. Häng med! Vi börjar här då. Här har vi en hall här, lite jackor och skola och allt möjligt. Skitkul! Det man möts vid direkt när man kommer in här är jäkligt trevligt. Vi har en jävligt fin tavla som vi ska gå igenom lite där sen. Sen så har vi soffa. Här brukar folk sitta och dega lite och så vidare. Och vara med lite halvt när jag sitter här och livear. Chill area. Sen har vi då... våra kära proteingratar, Fofil. De här går åt som fan här på kontoret, ska ni veta. Fan vad folk trycker i sig proteingratar, vilket är jävligt kul och det är gott. Som sagt, TV och allt vad det är här. Chill area, här kan man dega lite, må bra till sig. Men här, gott folk, här har vi min ultimata King Kong maxade gaming setup. Alltså så här, det är en otroligt fin setup. Om man jämför med vad jag började för 10 år sedan, så satt jag på en... Jag vet inte, det hade varit kul att smälla in en bild på det här. Jag satt, tänker en vit expedit hylla med massa fyrkantiga lådor i. Så det gick inte att ha benen under skrivbordet. Så jag satt med benen i lådorna. Alltså det är så här, alltså det är helt sjukt. Alltså jag satt och gibbade där. Och så jämför man med det här av idag. Det här är en otroligt fin, otroligt nice gaming setup. Vi har ju skrivbord ifrån G-Sign. Vi har gear från Extrify, vi har skärmar ifrån Shark Gaming, så vi har 3 stycken 240 Hz skärmar, 27 tum, kurvade, otroligt otroligt nice här. Och det som är lite coolt med det här skrivbordet också, det är att du kan höja och sänka det. Men kanske många undrar bara, varför ska man kunna höja och sänka ett skrivbord, det är jävligt onödigt. Man vill bara sitta den här tiden. Ja, det stämmer, jag kanske inte vill stå upp och gibba, men det är jävligt skönt ibland när man livear och suttit ett tag och bara vill, man är lite sprallig av sig och bara... skaka av sig lite, för ibland så, ja du vet, vi gamblar och vi öppnar cases och ibland står man här och skriker och bara snackar med liven. Då kan det faktiskt vara nice att stå upp och säga tja också. Datorn, gott folk, här har vi Beastern, 4090 grafikkortet, vi pillade i det i Köpenhamn då när vi var hos Shark, jävligt nice. Den här datorn är ju otroligt, otroligt maxad. Vad har vi med? Vi har en schysst i9, vi har gigabyte, vi har terabyte och ja du vet, hela det rubbet. Så, nej men helt ärligt. En otroligt grym dator. Nu har jag liveat med den här och använt den här i över 2 veckor och den fungerar helt felfritt. Den är så nice. Den är så nice. Jag tror inte ni förstår. Så jag är otroligt, otroligt nöjd. Någonting jag inte är nöjd med här vid setupen här nu, det är att de här två mattorna möter varandra på ett litet
onajs sätt. Men vi hittar på någon lösning, det får vara så. Min streamingcam, det är många som undrar vad det är för cam jag har. Kvalen har blivit lite bättre. Så det är, jag kör en Sony A7 III med ett wide-objektiv. Sen har vi en lampor från Elgato som gör lite mer King Kong-ljus helt enkelt. Så jävligt schysst setup. Och för er som inte hänger med, jag livestreamar på Twitch typ varje dag. Just nu kör jag varje dag, jag har kört lite över en vecka. Kommer fortsätta varje dag tills det inte går längre. Vanligtvis brukar vi köra typ 4-5 dagar i veckan. Jäkligt nice, här har vi spin the wheel också. Här kan man lösa in för kanalpoäng på streamen. Kan vi landa på, fan vet jag, knock och flak, smäll på kaggen, 12-pack fofil, vi kan få en timme plus på streamen, 10 armhävningar, 30 dollar C-skin, VIP i streamen, låda barbells, det finns massor roliga grejer där. Det här är lite kul. Det här är ju min kära vän Adrian som har designat en pantstationsbox som för övrigt är helt fylld med burkar, så den måste vi panta. V2 burkar, pantstation, tack för att du pantar. Sen står det V2 Office här, tror jag. Där. Så här har vi den area, det här är typ min favorit area. Det här jag hänger 90% av tiden här inne. Och här har vi en present som jag fick av Adrian. All the way från Skåne, jag har känt han så jävla länge. Vi lärde känna honom på Minecraft, helt sjukt. Han har då handmålat den här bilden i typ Illustrator och Photoshop. Och hållit på med den ett år. Det här är saker från olika videos, bilder och minnen som har hänt senaste, ja men typ 4-5 åren skulle jag säga. Så det, den är helt otrolig och det finns en surprise video från när jag får den här på min födelsedag 17 mars. Så jag tänker att vi kan slänga in här. Hallå hallå, i stugan. Hallå hallå, i stugan. Är du redan här? Åh nej. Tjena. Åh nej. Jävligt. Åh nej. Alltså boys, nu får du fan lägga, jag fyller 23. Ja, exakt. Ja, men det, det är inte... Hey. Det är inte värsta jag har hypen alltså. Ja då Kasper, slår dig ner innan jag slår ner dig, din jävel. Ja. Bra. Okej okay, Adam. Ja. Vad fan, du försvann bara ja. Så här. Ja, vi, han vill inte upp. Jag skulle på ett litet uppdrag så att säga. Och du bara, jag kommer vid 19.20. Ja, men jag och Adrian tog ett möte. Ja. Jag kom till Adrian för typ drygt ett år sedan. Det är lite mer än ja, lite mer än ett år sedan och sa, jag har en idé. För att du är inte den enklaste personen att köpa presenter till. För du kan ju redan köpa vad du vill nästan. Vi pratar mycket om minnen. Och att minnen är bra och att man ska komma ihåg saker man gör. Ja. Och vi blir bara äldre. Du fyller ju 23, man blir bara äldre. Ja, så är det. Och jag är inte så begåvad av mig, eller så begåvad av mig när det kommer till vissa saker. Men... Nej. Det här kommer ju vara en sjuk bild. Så då gick jag till Adrian. Precis. Som hjälpte mig. Mm. Öppna upp skiten för att se då. Vi ska göra det, men som sagt, så det roliga här är ju som att detta var ju egentligen kanske något du skulle ha fått förra året. Men det tog lite mer tid. Som sagt, det tog ungefär ett år att göra färdigt namn. Okej. Okay. Så många minnen har skapats med dig och jag tror alla grabbarna kan vara med om det. Shit, vad glad att jag är din vän. Alltså jag hade inte varit här idag om det inte var tack vare dig. Så från mig och Kasper och egentligen alla andra grabbar också. Varsågod. Varsågod öppna. Den är väldigt tejpad, ja. Det här kommer ju ta en stund. Ja, men det är bra att det går att klippa. Det är bara bra. Jag ser ingenting. Men nu ställer vi där, så vänder vi den. Okej. Oh my god. Alltså. Oh jävlar! Oh my god! Nej, vad så, det här är ju från när du startade din YouTube-kanal tills vi är idag. Oh my god! Så det är massa olika grejer vi har gjort. Nej, det driver! Nej. Åh fy fan, kolla Joppe! Vilka kinder! Och det är min första bil! Nej! Eller vad är det? Är det det? Är det första, det är A4. Det är SRF-numret. Axbom! Kor! Oh my god! Det är Las Vegas, har din Minecraft-gubbe där nere. Nej, Center Hotel med mig och Kasper. Oh my god, vad sjukt det är. Nej, vad sjukt. Åh jävlar. Jag där som vi grillar börjar sen. Ja, exakt. Ej, det här är fan det sjukaste jag har sett. Jävlar, alltså. Tack så fan klart, alltså. Det är klart. Oh my god, vad sjukt. Helikoptern, off-cam, Fredde. Med trissen där. Jag limpar, käkar pizza i Vegas. Alltså. Gymmet, that. Åh, övernattningen. Ja. Åh, det där då. Det nej, vad också, sjukt. Alltså, bilden där är ju bilden på demonen också. Som hon visar. Oh. Det är det fotot på den. Ej, ej. Och så ser man också på Fredde där. Så håller, om man kollar nära, så håller den utklippta lappen på att trilla av där. Åh, det är fake-trissen. Exakt. Oh my god. Alltså det här kan nog vara bland typ den bästa presenten jag någonsin har fått. Dasken. Ser du det här? Dask. Det är ju det bästa. Det är det här jag vill att alla boys sitter och tittar. Ja, ja. Alltså det kommer ju ta ett tag innan man inser. Ja, nej men alltså jag hittar nya grejer hela tiden och jag vet direkt vad det är.
Adrian, ja. Jag ser fan fram emot min födelsedag alltså. Okej. Men alltså, men bara för dig att söka upp alla grejer, alla videos och hitta typ, ja men den där, det där ska jag ta från en videon, det ska jag ta där. Jag, eller typ. Jag har dokument på ett annat Photoshop-dokument som jag jobbar i. Och där har jag screenshots och länkar på alla videos som jag har lagt in. Och jag tror det är 170 lager, alltså 170 olika då bilder som ungefär som jag har jobbat med. Så det är ju, ja, timmarna på det, jag har ju suttit. Känner ni den här? Åh jävlar, den är ny. Ja, den är, I have a huge. Ja, det är... Bicka från guldtuben med laken. Så har du Arnold där, så har du Arnold föds där nere. Ja, exakt. Det här, vi har snackat om att göra tavlor och sätta så här thumbnails, alltså från YouTube-videosna, typ så här, ja men vi säger Vegas videon till exempel, och sätter man alltså YouTube-thumbnailen och gör en tavla av det, och så säger man typ, ja men det här är minne för vi gjorde den här videon, men det här har man ju alltid ett. Är det alltså jävligt mycket i alla fall? Nej, sjukt. Ja, jag sa ju det för 10 minuter sedan att det saknas lite tavlor här. Ja. Visste jag att du skulle. Men var ska den här vara då? Lagerpodden, det får vi se. Ja. Men så, nu ska vi sänka lite här nu då, från den här fantastiska presenten, så tänker jag att på tal om minne, så är det ganska bra att kunna så förvara minnen, va? Jaha! Undra vad du har där i! Undra vad jag har i! Ni som vet fattar att Samuel är inte så bra på att förvara minnen och klipp och det där. Slarvas bort och det är... Ja, fan. Men jag hoppas att det här hjälper. Kan hjälpa lite. Men vad bra, den är inpackad också. Ja, det här är ju... Ja, det är kärlek. Ja, det är kärlek. Jag skulle gjort exakt likadant. Om inte mer. Sweet. Har du köpt en tjocka även? Eller vad är det här? Nej, det är en 2 terabyte. Man kan aldrig ha för mycket hårdiska. Jag köpte exakt en sån här. Ja, det är bra. Då har vi... Jag skickar ju det till dig. Ja, då har vi 2. Ja, då har vi 2. Då är 4 terabyte. Vi tar slut på det. Tack så fan. För det här kommer övas alltså. Minneskorten tar till slut på minne. Då måste man föra över dem någonstans. Så då har vi aldrig någon hårddisk med oss. Jag har det hemma. Eller typ halvt. Men de glömmer alltid bort. Och så försvinner material som hände när vi bodde i lyxhuset i Thailand till exempel. Men nu får inte det hända igen. Jag tror vi har rest kanske 3 eller 4 gånger. Jag har ringt Samuel. Sagt så här, ta med en hårddisk. Ja, för fan, jag tar med en hårddisk. Det var sista resan du tog med en hårddisk. Och den gången då var hårddisken full. Så att, ja, exakt. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Tack som fan, jag uppskattar det. Stort tack. Här har vi en till grej. Aha, ja. Från våra grabbar. Jag har typ glömt bort vilka det är från, men jag kan rabbla upp sen. Du börjar bli äldre, du börjar samla på dig en viss typ av sak. Han tar nästan snart. Så du kommer upp och öppna här och se vad det är. Börja samla på en viss typ av... Ja, men du börjar bli gammal, så du börjar samla. Ja, jag blir gammal gubbe liksom. Du dricker mycket whisky och det blir lite finare drycker och sånt där. Så du får upp den där kartongen också. För... Det är en fejkartong det där. Det där är fejkartong. Jaha, okej. Det är dit. Är det för cigarrer? Ja. Okej. Jävlar. Okej. Nu tror ju folk att jag har någon cigarrfantast, men det är ju absolut inte. För er som inte hänger med så ska ju cigarrer ligga i en viss temp. Exakt som viner och champagne och allt vad det är. Så det kan man inte tro. Jag trodde att en cigarr kan ligga hur som helst. Men nej, så den ska vara i en sån här speciell låda. Och jag är ingen cigarrfantast. Jag röker kanske en cigarr om året, max. Det är det, vi har ju, ta fram de här. Du har ju en starta på 10 stycken. Exakt, det här fick jag skickat till mig av... av det här företaget, Habanos. Och det här är 10 styckna jävligt exklusiva cigarrer. De här är, här står det, de är 5752 och 6000. Det kanske låter mycket, men du får ju tänka på att det är folk från hela världen som handlar om här. Så de här är ju rätt schyssta. Så de här är ungefär 500 kronor per cigarren. Så det är ingenting man bara röker en måndag morgon. Hörrni, tack som fan allihopa. Jävligt schysst, jävligt schysst. Så, jävligt kul, jävligt nice tavla. Och den är ju inte helt klar än som ni ser här. Det är lite, ja men man kan fylla i med lite prylar här. Och det ska han ska fixa den. Så han sa att det kommer komma en uppdatering på den i slutet av det här året. Så det ska bli jävligt intressant att se. Vi har vår kära Nockosyl. Folk dricker koffein så in i helvete här, ska ni veta. Så här blir det påfyllning. Var och varannan dag skulle man kunna tro. Men så jävligt nice med lite dryck där. Typ favorit area, alltså om jag ska vara helt ärlig, jag fattar inte att vi har lyckats få det så här jävla snyggt. Och det är poddhörnan, tjena grabbar. Så det här är så här, vi ville ha ett ställe som är jävligt snyggt sett videomässigt. Det ska kännas typ jävligt hemtrevligt och skönt och chill
och hänga här. Och man ska kunna hänga här off cam också, som podden heter. Vilket man verkligen kan. Så här sitter vi och käkar och bara har det jävligt nice. Det är jävligt skönt ställe. Så det är så jävla kul för vart vi började och vart vi är nu. När Joppe satt där i hörnet och Joel Theo var här. Och det var helt tomt här inne. Och vi bara, Joppe sitter och kollar upp i taket och bara, hur fan, det här kommer inte gå. Och nu ser det ändå ut så här. Så här har vi studion, det här vi sitter och poddar. Vi har en podcast för er som inte hänger med. Offcam podcast, jag och Joppe har den tillsammans. Jag lämnar en länk till YouTube-kanalen i beskrivningen. Men Offcam podcast, sök på det så kommer ni hitta det annars. Det finns på Spotify, podcaster och YouTube. Varje avsnitt, måndag 06.00. Och responsen hittills har varit enormt bra, så jävligt kul. Vad har vi här? Där fick jag också i födelsedagspresent. Det är då en cigarrbox som håller, alltså att cigarrerna håller sig i rätt tempo. Och så här, nej, jag är ingen rökare. Jag röker aldrig, jag har aldrig rökt en cig faktiskt i hela mitt liv. Men cigarrer skiljer då och då, typ en gång om året kanske. Jag har aldrig fattat att cigarrer är lite som viner. Det ska ligga i rätt tempo och så vidare. För annars blir de torra och gå sönder och allt på det. Men så, jag fick en jävligt schysst låda. Så här ligger lite cigarrer. Ja, vad har vi med här? Men vi har ju lite roliga prylar här. Dompa Rosén som jag fick av Fredde, som han har brandat om till 500k subs. Så när får jag poppa vid 500k prenumeranter. Så subbar du inte på kanalen, då gör det nu. Då kör vi den här jäveln, det blir jävligt kul. Här har vi då lagt till gardiner och lampor och så vidare. För folk klagade och vi klagade också på att det såg jävligt tråkigt ut med den vita tråkiga väggen med fönstret där. Jag tycker att det här blev jävligt mycket bättre. Och det skrev faktiskt folk efter senaste avsnittet av podden. Så det är jävligt roligt. Om du undrar varför det är glas och grejer på bordet, så är för att jag och Joppe filmade ett avsnitt med Kapten Mat igår. Han var med i podden. Otroligt kul. Så vi bjöd han på lite öl, vin och champagne och sådär. Jävligt kul. Så fick vi en spackelspada av kaptenen. För du vet, smashade lite patties på stekhällen. Vilka känner till Joppe och kaptenens krabbhandskakning? Vi alla känner till den, eller hur? Har du sett vad jag och Joppe fick av honom? Så kaptenen... Nej. Jo, ni måste kolla på det avsnittet. Det släpps nu på måndag, vad blir det? 3 april va? 3 april, 06.00 måndag. Då släpps avsnittet med kaptenen. Alltså både Joppe och kaptenen är lite halvt ärrade efter det där. Lite trauma har de båda fått efter krabbhandskakningen. Jag blev lite av en grej här på internet. Så kaptenen sitter där och håller tal. Sen whippar han upp två paket. Det första är team fucking kapten. Så det är så jävla kul. Och i samma frame, i samma stund, Daniel, det var ju du som filmade här. Ja. I samma frame, då ser man mig, där under samma sekund det händer. Då ser man mig stå och garva åt hela situationen. Och bara, så det är... Ja, vilken grej ändå. Joppa på sig den här, du har den där, eller tvärtom. Och så... Ja, eller hur? Och så står vi grillade upp. Med kaptenen. Varför jag skrev team fucking kapten, det är för att när Fredde var med på den här och snackade. Då sa Fredde bara, alltså jag tar ju kaptenens parti i det här. Alltså, team fucking kapten. Och tyckte han var skitkul, ja, som skrev så det. Körde, så han körde det. Jävligt roligt. Hur som helst hörni, här har vi studion. Jävligt nice. Här har vi hyllor med alla kameror och så vidare som var med till podd och andra inspelningar. Så det är massa sladdar, batterier, lampor och så vidare. Här är alla mikrofoner, det är ljudkort och allt möjligt. Men typ allt som kretsar i det här rummet är typ bara till podden. Lite kepsar och kul grejer. Nu ska vi kliva in i gamingrummet. Här är bara gaming. Alltså absolut ingenting annat. Häng med. Jävlar, här var det partaj på datorerna. Vad fan är det som händer? Det är festival här. Så här inne är tre... renodlade gaming setups. Ingenting annat. Man kan ju göra annat också såklart. Du kan redigera och greja på datorerna också. Alla setups, alla datorer är identiska med varandra. Alltså samma prylar överallt. Så det är otroligt, otroligt nice. Så, och de här skrivborden är ju också höj- och sänkbara. Sen har vi, om man sitter här och inte orkar gå till kylen där ute, då kan man ju bara plocka en burk här. Så det är skit nice. Nej, det finns inte så mycket mer att säga om det här. Här sitter Theo, min brorsa, som är bakom kameran just nu. Han sitter här mycket och redigerar. Han sköter ju podden och allt på det. Så här sitter han mycket och håller på. Så det är väl hans lilla egna plats. Sen skulle jag väl säga att de här två platserna är lite free for all. De som kommer hit och kommer först får betala dem. Hyllor med bara massa grejer, lite stökigt. Men också återigen, sladdar, kameragrejer, lampor. Vad ska man säga? En tavla. Alla som kommer hit, som har varit här eller ja, får göra valfri grej på tavlan. Lägga en sign, skriva en quote, whatever liksom. Linus skrev, Ernst is a King Kong. Bambi skrev dagens quote. Välkommen till polisen, vid nödsituation, ring 112. Vinka till nyhetsmorgon och allt vad det är. Så det är kul, det är kul. Här har vi också en pantstation. Om man känner att man vill panta lite. En grej som jag vill skaffa hit, som är på väg hit, som inte har kommit.
Det är heltäckningsmatta här. Som ni kanske hör så eker det en del. Och dels beror det på att det inte är en matta, vi behöver lite mer grejer inne. Och sen så är det inte så jävla skönt att sitta och gibba på vanligt golv. Och det är inte bra för stolarna eller för golvet heller, för att det blir rep och lätt med stolarna och så vidare. Men här har vi det, gamingrummet. Det här kan man lana och ha jävligt kul. Här inne kan man gå in. Nu är det en liten finurlig grej bara här. Det ser för jävligt ut inne. Det är soptipp. Det är för jävligt. Det är ett litet minikök. Vi ska gå in där, men ha inte höga förhoppningar. Det kom leveranser igår, jag ska berätta lite mer. Så det ser lite skitigt ut. Och här har varit lite av vår soptipp. Så jag tänker att vi kliver in. Häng med. Ja, det första vi möts av då, det är ju en stekhäll. Och vad är det, gasbrännande, vad fan det är. Vi kom till kontoret för några dagar sedan. Eller Joppe var här skittidigt på morgonen. Och det ligger två stekhällar här. I de här då. Så kaptenen har då giftat både mig och Joppe en varsin stekhäll som han gör sin egna stekhällar på kaptenens stekhällar som är otrolig kvalitet och skitfina, alltså de är så bra. Och vi har ju sagt till han att vi tycker de är så jävla nice och grejer. Så han giftar en varsin stekhäll till mig och Joppe, vilket är helt otroligt. Det är så jävla schysst, men det är så här, den har legat där nu och jag har inte tagit hem min. Joppe tog hem sin direkt, fan vart så jävla sugen och invigde den direkt. Min ligger kvar här, den ska invigas, det kommer en video på det. Men så den ligger här. Men vi struntar i det, vi kliver hit. Här är redigeringshörnan. För det här är ett eget rum, det är lite mer avskilt från de andra. Typ när jag sitter och streamar och pratar högt, skriker och så vidare. Kan vara skönt att stänga igen här om man vill redigera, lugn och ro. Grabbarna i gamingrummet sitter och skriker, tjoar och kimmar. Så här kan man sitta lite avlägset. Och här är ett ställe som Abbes redigerar med videos. Han har ju suttit här lite. Bamma har suttit ut och här också och pillat lite. Som filmar också. Ska vi helt ärligt, jag tror Abbe. Det här är Abbes ställe. Kanske sitter någon annan här någon annan gång. Men här har vi jävligt nice curvad skärm. Alltid på short gaming här också, datorn också. Fun fact om den här kameran eller skärmen är att jag körde en giveaway på en sån här skärm på min stream på Twitch för typ en och en halv vecka sedan, två veckor sedan kanske. Så shout till dig och grattis till dig som vann. Du vet om det. Det var ju helt random, slumpmässigt i streamen. Så det var jävligt häftigt. Så vi kommer ge iväg en jävligt fet grej till av short gaming i den här videon, så kolla klart på det. Annars har den här setupen alltså likadant som alla andra. Det är samma musmatta, samma mus, det är samma tangentbord, det är samma skrivbord. Allt är likadant, samma gear och så vidare. Men datorn är lite annorlunda till skillnad från de andra. Det här är ju då typ mer för en redigeringsdator. Den har mycket mer RAM, den har mycket mer alltså utrymme, hårddisk, större SSD och så vidare. Och den har dessutom större, bättre processor. Så den renderar ja men videos och allt vad det är snabbare. Kläder och så vidare här på den hyllan. Dammsugare. Det är otroligt, otroligt stökigt. Visa. Och där nere någonstans i grottan så har vi ett litet minikök. Men man får köra en hinderbana för att komma dit. Och jag orkar inte det. Vi ska städa, jag lovar det. Vi ska städa. Vi kliver ut därifrån. Jag vill bara säga stort, stort tack till Shark Gaming som är med och sponsrar en otroligt stor del av kontoret. Skärmar, datorer, det är otroligt. Giveaway som vi körde på stream och så vidare. Men i den här videon kommer vi även ge bort en dator ifrån Shark Gaming. Så jag vet att det är väldigt många som inte har en dator, vill ha en dator, börja gibba eller bara ha en dator allmänt. För att vara med och tävla i den här giveawayen så behöver du prenumerera här på min YouTube-kanal. Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Du kan skriva vad som helst, bra video, nice, king, whatever. Skriv någonting och så följer du Short Gaming på Instagram. När du har gjort alla de tre grejerna så är du med i tävlingen. Jag kommer dra en vinnare om 2 veckor. Jag kommer att dra en vinnare på min live. Jag tror vi kommer köra live när vi drar vinnaren. Och sen så kommer jag att uppa en snap story på det. Och sen kommer jag nämna det i någon annan video. Så får du bara kontakta mig, du som har vunnit helt enkelt. Så det är jävligt schysst, det är jävligt nice. En dator, stationär, från Short Gaming, som vi ger iväg. Det är schysst som fan, det är nice som fan. Så om du känner någon som inte har en dator, som behöver en dator, fan skicka ut dem till den här videon, det här är ett perfekt tillfälle. Sen
Sorshore Gaming också varit jävligt schyssta och generösa här. Och vi har löst en liten kod till alla som kollar här. Så de säljer inte bara datorer och skärmar. De har ju även stolar, de har gear, tangentbord, mus, headset, allt det där. Och vi har en kod som heter Sampa2 Limited. Där det är 25% rabatt hos allt på Shark Gaming när det kommer till skärmar, stolar och gear. Så om du behöver någonting av det, in på Shark Gaming. Jag lämnar en länk i beskrivningen, annars är sharkgaming.se. Ja, gott folk, här är vi. Det känns ändå sjukt. Återigen, när vi liksom gick in här första gången och var helt tomt. Jag bara, fan, först var det så här, men det här löser vi på 1-2 dagar. Det kommer vara fullt med prylar, men 1-2 dagar sen är allt klart. Sen fick jag lite så här bara, att inreda och få det nice som man vill ha. Det tar mer tid och det är jobbigare än vad man tror. Och det, vi har löst det bra och det är shoutout till alla polare och allt vad det är. Det är fan vad tid det har tagit, men nu är det nice. Det är inte helt klart, jag vill säga att det är typ 95% klart. Det är en matta som ska komma, kanske byta ut lite lampor. Men vad vet jag, byta ut något bord, matta och allt sådär. Men i det stora hela så tycker jag att det är jävligt nice. Jag är nöjd som fan, ni får gärna skriva vad ni tycker om lokalen. Det öppnar upp lite mer möjligheter till att typ, ja men du, bara podden. Alltså, det är skitnice, kunna ha gäster i liven. Du vet, vi sitter ganska centralt här nu i Gamla stan i Stockholm. Så det är ett jävligt schysst ställe att bara kunna dra till och hänga oss vid också. Så gott folk, med det sagt, tack så mycket för att kolla på den här videon. Vi hörs och vi ses i nästa clips. Alexander Olsson, lägg en quote innan videon stängs av. Idag är en dag, imorgon är en ny dag. Det finns möjligheter för alla. Gör någonting med morgondagen. Den där var skitbra faktiskt. Ja, bra. Hej på dig.